när man inte rör sig så lyser en röd lampa. Men det har vi inte på den här. Men, och sen när man rör sig, då så tänds den gröna lampan. Samtidigt så de tänker ju på de stora frågorna. Det är ju liksom inte en fråga om att göra en kul ny leksak eller något sånt där, utan det är ju verkligen de här frågorna. Hur ska människor i andra länder få energi? Vad ska vi göra med använda saker som kan användas på nytt så att man inte behöver slösa i onödan och såna där saker. Så att de har ju verkligen tagit sig an de riktigt stora frågorna med friskt mod och glatt humör. Barnkonventionen har ju funnits länge, men alltså den alltid ger oss vuxna en ny dimension och hur viktigt det är att ha med barnen i de här frågorna. För de sitter ju på mycket av de här lösningarna som vi inte kan se. Då ska du sätta igång här uppe. Och sen alltså, öppnar man luckan och skriver in. Kommer den här visa. Det gick inte så bra. Och så skriver man in vad man vill att det ska hjälpa. Ja. Och sen då kommer elektricitet till kanske kylskåpet eller så. Så är det att det är ett alarm som tjuter ju högre branden kommer, och då vet djuren att djuren ska vara där. Och den här är att, vad heter det, saker som man inte behöver kan man stoppa in här, och då så blir det en ny sak som man sen kan skicka till ett land som behöver det. Man får hopp liksom om framtiden, att nästa generationen kommer kanske lösa de här frågorna som vi inte har löst än.